gjort för mig? Jag är törstig. Det här räcker nog precis till en Vimto. Nej, inte nej! Vad ska du göra, Felle? Ja, du ska inte dra och köpa lite Vimto? Nej. Kom tillbaka, Felle. Vilken tur att jag kom undan. Jag ser affären! Nå, det hör ju! Det var gott. Nej, men hejsan. Har du köpt en Vimto? Själv har jag köpt en Dr. Pepper. Batteries. Om